Ja, nu kommer jag bjuda på karamelliserad lök och visa hur det fungerar. Jag börjar med lite matolja. Nu vill vi verkligen steka ur all vätska ur löken. Och jag kommer börja med lite salt. Det gör att löken släpper lite vätska. Det rimmar kan man säga. Jag kommer ha på högsta värmen ganska länge. Tills jag ser att all lök börjar få färg. Då kan jag sänka lite grann. Det här tar ett tag. Kan ta en kvart ungefär. Och det är viktigt att ha en liten träslev eller någonting. Men hela tiden rör i röken så att det inte fastnar och blir bränd. För det vill vi inte. Nu kan man se här på löken att den börjar vätska sig. Det börjar släppa vätska. Och det är det vi vill. Vi får bort all vätska ur löken så det blir så här riktigt karamelliserad och härlig. När man steker löken så räcker det egentligen att ha lite smör och steka en mjuk helt enkelt. Med lite salt och kanske lite socker. Med det. Karamellisera, det ska gå länge. Man ska få bort all vätska. Den ska bli riktigt brun. Och sen kan man då gå i till exempel mer öl om man vill det. Eller portvin. Jag kommer ha lite vatten i. Och sen avsluta med en klick smör. Ja, nu börjar hända grejer här i pannan. Jag är ute efter den här karamelliseringen. Jag är ute efter. Och den tar tid. Så, tillsätt lite smör här. Pang, och sen lite vatten i den här. Kokar vi upp. Ja, karamelliserad lök. Det här blir i alla fall riktigt, riktigt gott. Men det tar lite tid. Men det är värt det.